Hej och välkomna, vi är i Strasbourg och det är den sista inspelningen som vi gör. Och det är lite sorgligt ändå, vi har gjort detta i över 7 år. Jag tycker inte alls att det känns särskilt sorgligt. Vi har varit så duktiga, vi har gjort det här varannan vecka i snitt i 7,5 år nästan. Och det började med att det var någon person, någon väljare som sa till mig: när du nu åker till Bryssel, då kommer du väl också bara att försvinna och vi kommer inte att veta vad du gör. Och då sa jag, vad tycker du att jag ska göra? Och då så sa han, lägg upp små filmer. Mm. Och då tog jag det på allvar och så har jag försökt att göra det. Och det tycker jag har varit ganska kul och det är många som har uppmärksammat det. Jag har fått mycket respons på de här filmerna. Ibland är de tråkiga, ibland är de lite roligare. Det bästa var väl ändå den här dinosauriefilmen, ja. Om Tonio Borg, kommissionären som fick kritik, som spred sig till Malta och sen spred sig till hela Europa. Och filmklippet visade även på svensk tv i sin helhet. Oj, ja, det har jag nästan både glömt. SVT och TV4. Men det blev översatt till alla möjliga språk och det blev en, som man säger nu, viral. Det fanns på alla sociala medier. De gjorde medier. Karikatyrer på det. Ja, det var ganska roligt. Ja, det kan ni leta upp i YouTube-kanalen. Vad har vi mer gjort? Något om snus blev också väldigt... snusförbudet blev också... lakritspiper och allt det där blev också väldigt uppmärksammat. Ja, det är ju små saker. Men egentligen har vi försökt att förklara på ett enkelt sätt de viktiga lagstiftningsakterna som jag har haft ansvar för. Och vi har pratat om Dublinförordningen många, många gånger. Om studenter och forskare, om varumärkespaketet, direktiv och förordning som jag gjorde. Om en del konsumentfrågor. Brexit. Om inrikes, allt som sker inom unionen och hur vi bättre samarbetar och bygger upp system som ska förenkla samarbetet mellan länder och myndigheter och allting sånt. Så vi har gjort väldigt mycket och jag hoppas vi har förklarat någorlunda lättfattat. Och EU som ett fredsprojekt också. Det är väl egentligen det som genomsyrar. Fred och frihet och grundläggande rättigheter, det har vi pratat mycket om. Mm. Det som var alltings början blir också allting slut på något sätt, en cirkel som sluter sig. Och när jag tänker tillbaka på de här 10 åren, vet du Linda, då tänker jag också på hur mycket av det som olyckskorparna målade ut som faktiskt inte hände. Mm. Och det är ju egentligen så, det vi måste ta fram nu, att det var inte så 2016 att vi skulle få Geert Wilders som regeringsbildare i Nederländerna och en främlingsfientlig rasist som president i Österrike och Marine Le Pen som president i Frankrike. Istället fick vi liberaler, goda företrädare, sådana som vill fördjupa och förmera det europeiska samarbetet och som tror på Europa och vill föra Europa framåt, föra EU framåt steg för steg, precis som jag. Så att, allt det som folk, olyckskorparna, målade ut, att Grekland skulle lämna eurosamarbetet och bli utslängt. Och inget av det här har hänt och idag så har alla länderna från den finansiella krisen faktiskt återhämtat sig och kommit tillbaka starkare. Och Grekland behöver ingen mer bailout. Mm. Så att på det stora hela så kan man säga att vi måste påminna oss det som olyckskorparna målade ut men som aldrig hände som en stor framgång. Mm. Och speciellt nu inför Europavalet som stundar. Men om vi summerar dina år, förra mandatperioden så jobbade du mycket med varumärkesskydd. Och det är en helt annan typ av lagstiftning än vad du gör nu. Jag var ju då gruppledare i det rättsliga utskottet så jag fördelade också arbetsuppgifter till kollegor och jobbade med det som hör till djur i det rättsliga utskottet. Sen var jag också ett tag gruppledare i LIBE, alltså utrikes medborgerliga fri- och rättigheter och inrikesfrågor heter det på svenska. Och samtidigt var jag förra mandatperioden samordnare i båda de här utskotten av olika skäl. Och den här mandatperioden så blev jag utskottsordförande, den enda svenska för mandatperioden. Och så valde de andra utskottsordförandena mig till att leda hela utrikesordförandekonferensen. Utskottsordförandekonferensen. Och det gjorde att jag också har jobbat väldigt nära talmannen och hans stab och haft en institutionellt viktig roll som jag har uppskattat. Det har varit väldigt roligt. Så att det är bäst att sluta. Du har haft den tyngsta rollen som en svensk någonsin har haft sedan du började. Sen vi blev medlemmar i EU 1995 och det är ju väldigt hedrande att jag har fått inneha den rollen eftersom jag kommer från ett litet land som inte är med i eurosamarbetet än, så från ett pyttelitet parti. Men det visar ju också tydligt att det spelar ingen roll varifrån man kommer.
det är viktigare vart man är på väg. Att man bärs av visioner och målsättningar och att man tror på projektet och att man är beredd att jobba hårt. Mm. Och allt det är jag. Och jag tycker att det känns väldigt fint faktiskt att sluta när jag är på toppen. Mm. För att så är det. Jag har kommit så långt som man kan komma och därför är det dags att möta framtiden med tillförsikt och nyfikenhet och glädje faktiskt. Och vad tänker du nu inför framtiden? För nu är det ju snart påsk och sen är det valkampanj som du inte kommer delta i. Och sen i juni så börjar arbetet lite med det nya parlamentet och sådär. Men vad tänker du kring din egen framtid? Jag tänker att jag har redan fått en del erbjudanden som är roliga. Och jag tänker att jag ska ta en lång ledighet och vara i Sverige och i Grekland, de två länderna som betyder mest för mig. Och hjälpa en del människor som behöver min hjälp på olika sätt. Och sen försöka hitta ett jobb som är roligt. Och det tror jag att jag kommer att lyckas med. Jag hoppas det i alla fall. Och på fritiden har du sagt att du ska lära dig paddla kanot. Ja, jag vill gärna köpa ett par kanoter och lära mig att paddla. För det är härligt att ljudlöst liksom smyga på havet och se allt vackert som finns under ytan. Mm. Okej. Vad ska vi mer prata om nu då? Ni kan allihopa gå in på YouTube-kanalen och se avsnitt från väldigt länge sedan, för man vill, allting finns sparat, men det kommer inte komma några fler avsnitt. Nej, time to say goodbye. I alla fall inte den här funktionen, kanske någon annan funktion. Det är ganska härligt att tänka, time to say goodbye, och man gör det med glädje och stolthet över det som har varit och med glädje och nyfikenhet mot framtiden. Mm. Så jag vill tacka alla jättemycket, önskar er allt gott.